Hallå, idag ska jag gå igenom hur du kan göra en automatisk innehållsförteckning när du använder Word. Så här ser Word ut. Jag sitter på en Mac-dator och jag har använder sån här dark mode, så förmodligen är allt det mörka här ljust för dig. Men jag ska visa principen för det. Så vi säger att jag vill ha en innehållsförteckning. Vi säger att det kanske kan vara ett försättsblad här. Och sen använder jag de befintliga rubrikerna som finns i Word här. Så jag använder rubrik 1. Och den, man behöver inte använda om man tycker det är fult med blått eller vad det nu kan vara. Så kan man ju ändra det här då. Så jag kan ändra det till 20 kanske. Jag vill ha fet stil. Jag vill ha kanske svart färg. Så jag vill ha ett sån rubrik. Nu ser det fortfarande rubrik 1 där uppe. Så jag har radbrytning och sen kan man ta och lägga till en sidbrytning. Och så vill jag ha en sida med innehållsförteckning. Sådär. Och jag går till startfliken här och så kan jag ta rubrik på den också. Gör en ny radbrytning. Så. Här, de här kan man fylla med text istället. Så gör vi en ny rubrik. Resultat kan den heta. Så kan vi bara ha lite blajtext. Kopiera. Klistra in lite text. Kopiera den. Klistra in lite mer. Det är bara så det ska vara någonting här. Så. Och sen kan vi ha en rubrik till. Slutdiskussion. Och den tar vi sån. Vi kan göra lite underrubriker här under resultatet också. Inledning. Och då kan vi ta rubrik 2 på den. Rubrik till som heter fördjupning. Jag bara hitta på rubriker. Så. Och sen slutdiskussion. Då kör vi också lite text. Sådär. Sen har vi lite blajtext. Och jag har ett försättsblad som inte innehåller någonting då precis, utan mer text. Så ställer jag markören där jag vill ha min innehållsförteckning. Och så väljer jag infoga. Och så ska vi se om jag kommer ihåg var den är för någonstans. Tomsida, tabell, bilder. Kan inte hitta den. Borde vara här någonstans. Objekt. Rita, inte design, layout, referenser kan det vara på innehållsförteckning. Så var det. Så kan man välja vilken typ man vill ha. Man vill ha sådana med streck eller såna prickar eller vad man vill ha. Så det finns massa olika. Så jag tar bara den första bästa. Och då ser ni att det genereras automatiskt. Sidnumren stämmer. Försättsbladet är på sida 1. Innehållsförteckning på sida 2. Resultatet på sidan 3. Slutdiskussion. Och underrubrikerna blir indenterade också. Så om vi lägger in lite mer text här så att vi får slutdiskussion på en annan sida. Så ser ni när jag ändrat den så har inte innehållsförteckningen ändrats. Och då måste man liksom klicka på den och sen klicka här och ta uppdatera tabell. Uppdatera hela tabellen kan man ta. Och då ser ni, då blir slutdiskussionen ändras till en 4 där. Så enkelt är det när man ska göra en automatisk innehållsförteckning. Allt man behöver göra är att se till att använda de inbyggda rubrikerna här som finns i inbyggda i Word. Så använd dem. Och de går jättebra att formatera om till något man vill ha. Bara det är rubrik så att säga. Och sen går man in på referenser, väljer innehållsförteckning och så väljer man någon man tycker är snygg. Då. Det var det hela. Lycka till. Ha det gott. Hej.